Vi bara kör. Vi bara kör. Inget snack. Så. Där. Applåder. Tack. Alltså jag satt och funderade på om man skulle prata om någon nyhet. Alltså jag känner bara så här, vi borde, jag kan vänta. Alltså det känns som att det är bättre. Jag kan lika vänta med dem till imorgon. Och hoppa rakt in i så här. För jag blir så jävla trött efter att jag käkat middag. Så jag skulle vilja bara få så mycket gjort som möjligt. Nej, men blev du lite trött? Ja. Oj då. Alldeles slut faktiskt. Ja. Ja. Men alltså vi borde ju prata lite om att om Microsofts numera återupplivningsförsök. Ja. Eller? Ja, men absolut. Jag vet inte vad du menar med återupplivningsförsök. Det är väl inte som att någon av bolagen egentligen går dåligt. Blizzard? Ja, de går väl inte så dåligt. Alltså, de går väl, jag menar... Jämfört med vad de har gjort så tycker inte jag att de är på topp längre. Men de är uppenbart värd 600 miljarder dollar. Men det kan man också förstå på ett sätt. Men om man ser på vad Microsoft gjorde med Minecraft. Ja, just det. Så skulle jag ändå så här, alltså... Ja, men det var som jag sa till Strangelurk när vi diskuterade det här. Det kan ju knappast bli sämre liksom. Ja, jo, alltså vad jag kan säga är så här att jag kan ta bort den där länge. Är väl ungefär att så. Sweet. Bubbel, bubbel. Jo, alltså vi lever i den sämsta av alla möjliga tidslinjer. Det är i alla fall. Jag antar att det finns, att det kan vara värre. Även om man ska tänka så. Alltså jag är bara glad att jag inte lever till medeltiden och en träl. Ja. Jag är glad att jag lever nu och i väst. Ja, men precis. Alltså jag tror att man kan ha ett mycket värre än ett träliv även på medeltiden om man har otur i dagens värld, om vi säger så. Men jag vet inte. Okej, hur många stora bolag finns det kvar nu på spelmarknaden? 2? Ja, precis. Det är ju en väldigt tråkig sak. Däremot så finns det ju många studios fortfarande. Man förstår hur snabbt det gick liksom. Det säger ju någonting om det liksom har tagit så här andra tidigare branscher 50 år och centralisera allt kapital till ett fåtal ägare och skapa karteller, så har det ju tagit dataspelsbranschen vad? 10 år? Det säger någonting om världen vi lever i, att det liksom finns inte så mycket möjligheter kvar för folk. Alltså det spelar ingen roll, så här ny tech, det var liksom internet, men det fanns många möjligheter att ta och bryta ny mark. Men hur slut de är liksom, och hur extremt snabbt och vilket otroligt försprång det finns för de som liksom har jobbar i scale, och också att vi inte har några som helst regler kvar kring det här. Det spelar ingen roll. En gång i tiden så hade vi ju regler om det här. Du, liksom, det här är ju naturligtvis liksom. Men grunden i konkurrens, alltså grunden i en fri marknad är att du inte ska ha monopol. Men det är någonting vi har börjat skita i. Och det är oroväckande, jag menar såklart. På många sätt. Så jag vet inte. Jag är rätt negativ. Men jag kommer fortsätta att inte betala Blizzard-pengar hur som helst. Så att... Det gör mig någon skillnad. Alltså det man kan göra är att se till, så använd inte Microsoft. Och det, jag menar, vad ska man säga liksom? Good luck där. Varför ska man inte använda Microsoft? Ja, men för, vad fan, Microsoft är också. Egentligen alla de här bolagen är ju för jävliga. Kolla på Bill Gates som använder pengarna till att hänga med Epstein liksom. För att försöka få Nobelpriset. Kolla Bill Gates som för övrigt liksom, använt pengarna han har liksom fått på det här också. Dessutom, ännu värre, till att se till så vi inte har covid-19-vaccin i hela världen. COVAX, hans jävla projekt liksom.
De här människorna är fan störda i huvudet. Ingen ska få vara så rik i min... Det är ju helt meningslöst. De blir bara galna, de här personerna. Det är som Elon Musk också. De här bolagen symboliserar i så mångt och mycket den här totala neoliberala hjärndominansen som liksom hyllar enskilda personer för vad stora team har lyckats göra. Och som sen också tillåter de här bolagen att totalt äta upp allting som står i deras väg och döda det som hade kunnat vara en innovativ marknad. Monopol är väl en kapitalistisk rättighet. Ja. Men det är sånt där som gör mig ganska sur. Alltså det är också så jävla tröttsamt att lyssna på alla så här free market is a good, so good, is so best. Som de låter. Yep. Ja, exakt så låter de. Det är sån jävla skitsnack, du har ingen aning. Så här, jag har inte varit i ett enda bolag som bara, åh, kolla en konkurrent. Åh, vad bra! Vi måste hjälpa dem. Och så här, applåderat. Jag menar, så här, jag kan inte förstå så här, den nyliberala utopin är fan den mest korkade av alla utopier. Och det är så sjukt att så många människor har gått på den. Fweemjaket! We are so happy for competition in the Fweemjaket. inte riktigt så det funkar. Och som sagt, jag menar, ska man maxa vinsten? Liksom, jag skrev det också liksom, när man är ett stort bolag. Säg att du och jag, Otto, och kanske Folostan, vi är två prominenta. Alltså, man kan säga så här, smarta kapitalister gör inte tydligt vad de håller på med på samma sätt som andra. Alltså, det vill säga, rättare sagt, när man blir väldigt, väldigt rik så handlar det mindre om pengar. Därför att du kan inte bli av med så mycket pengar. Det, liksom, det finns inte riktigt en klassresa neråt. Det är ju staten du kanske kan vara rädd för. Men jag menar, det smarta om man ska maxa vinsten, vilket vi tycker att man ska göra, de flesta av de här under aktiebolag och cheferna också bedöms på vinsten. Om man ska komma ihåg så här, det är inte nödvändigt att folk är elaka, därför att det enklaste att bedöma hur ett företag går på är ju hur mycket pengar det tjänar. Det är ju det enklaste sättet. Men jag menar, ska man maximera vinsten så vill man ju inte hålla på med priskrig mot sina lika stora konkurrenter. Liksom. Eller stora konkurrenter. Det är ju bara en förlustaffär. Man ska inte hålla på med dyr och jobbig innovation. Alltså hålla på med innovation är egentligen i sig ingenting bra. Istället vad man vill hålla på med, det är att återuppfinna ungefär samma pryl och sen bara marknadsföra den igen som en ny sak. Det är så man tjänar pengar. Jag menar, gör allting lite bättre, men liksom, det finns ingen vilja, tanken att det skulle vara världens bästa grej och konkurrera om kunderna är så jävla korkat. Det är inte så man maximerar sin vinst om man redan har en stor kundbas. Vi vill inte bråka för mycket om kunderna. Vi ska se till så kunderna köper. Vi ska ha saker som går sönder. Vi ska se till så att de måste handla. Det här har ju återupprepats sedan glödlampernas tid. Om och om och om igen. Exakt samma jävla skit liksom. Och att de sen har lyckats använda de här pengarna till att blåsa en så stor del av nyttiga idioter i samhället och tro på att the free market kommer lösa allting åt dem. Inte konstigt. Men alltså här, det är mycket mer vinst som bolag. Lägg 3-4 miljarder inte på att utveckla nya produkter och konkurrera med de två andra bolag du har, som du själv också äger varandra lite grann kanske. Utan använd de pengarna till att lobba politiker till att sänka er skatt så ni kan tjäna triljarder istället. Liksom. Jag vet inte, det är så här... Ja, så här, det är så här, antingen är liberaler när de håller på och säger så där, bara jävligt naiva, korkade personer. Så här, som inte själva har gått en utbildning där man liksom gör en riskanalys och tittar så här, men hur mycket kostar det att åka på de här finesen? Ja, det kostar, och hur stor är chansen? Ja, det kostar 3 miljoner och chansen är 0,01%. Ja, hur mycket kostar det? Hur mycket vinner vi på att sälja det här då? Ja, uppsidan på att sälja det här är 100 miljoner.
Förlora 3 miljoner som blir 0,01%, då det blir 300 spänn. Liksom vad? Helvete, vilken rent. Bara så jävla trött på shitlibs. Alltså, det är så jävla idiotiskt. Alltså, jag är så trött på det. Och det är så jävla ljud. Den där sorten att tänka på är så jäkla inrotat i Sverige också. Så jäkla många svenskar som är helt sålda på den där idén. Man måste liksom leva med det här, den här liksom. Jag vet inte, då har man ju inte befunnit sig. Jag ska säga så här, och jag vill vara tydlig med det. Det här handlar ju inte om att det är elaka människor som gör saker. Jag menar, lovar, det är klart att det finns elaka människor också. Problemet är ju bara den att du har inte så mycket val heller. Som en, liksom, som en aktör som inte kan skattefuska lika mycket som en stor aktör. Ta det här som ett exempel. På tal om det här. VD vill slopa IT-jättarnas rabatt, samma spelregler. Så jag menar, alltså, om du är ett stort IT-bolag, då behöver du inte helt plötsligt, då behöver du inte ens betala elskatt. Jag menar liksom så här, verkligheten är ju så att vi först och främst stora bolag på grund av att de är stora har möjligheten att använda helt andra taktiker när de ska slå ut mindre konkurrenter som försöker uppfinna saker. Till exempel som Amazon gör, genom att slå sig in på en marknad, eller ja, som, vad hette de här i Sverige? Var det inte NetOnNet som gjorde precis samma sak när de slog sig in här? Nej, det var MediaMarkt. MediaMarkt gjorde precis samma sak. Försökte i alla fall, jag vet inte om hur mycket de lyckades. Lyckades ju on-off, finns de kvar eller? Nej, on-off är borta. Eller on-off, som min morsa brukar kalla dem. Svensk familjeföretag, jag vet inte om det var on-off och Siba eller... Ja just det var flera som dog. Ja, så det var Siba åkte också, eller i alla fall inte lika stora. Så att MediaMarkt tuggade i sig en jävla del av marknaden där. Chomp, chomp, sa de. Tyska pengar. Siba slogs ihop till NetOnNet. Ja, men exakt. Ja, men alltså kommer ett tyskt jävla bolag in. Eller vem som helst, spelar ingen roll vartifrån de kommer. Låt mig vara tydlig med det så att vi förstår att det är problem med skala. Kommer de in och så sänker de priserna. De har råd att gå med förlust. Det har ju de räknat ut. Vi kan gå med förlust i det här, och det här är 10 år. Men vi vet ju mycket väl att de svenska småbolagen, de kan ju inte gå med förlust varje år. Och sen marknadsför man sina produkter stenhårt. De kan ju gå för förlust ännu längre än så, eftersom att Sverige är bara en, ja, expert åkte också, ja. Alltså Sverige är bara en liten del av den tyska marknaden. Ja, exakt. Och befredel med sanningen. Jo, det är 10 000 tyska elhandlare som är problemet. Ja, nej, men liksom... Och Amazon är ju kända för att göra precis samma grejer. Och de kan göra det ännu mer, därför handlar det om plattformsekonomin, där de äger plattformen som de säljer på också. Så har du nog en produkt som är alldeles för populär så måste du vara jävligt försiktig. Och det här är ingenting nytt. Alltså, Walmart gör precis samma sak. Det är därför man inte vill sälja till typ Walmart och Target i USA. Därför att säljer de för mycket av en produkt så kommer de ju bara hitta egna producenter och göra en kopia och sätta den på din plats och säga bye bye. Så jag menar, allt det där är liksom så här, jag vet inte. Jag tror att det är självklart för de flesta personer med en jävla hjärna att det inte finns någonting som är en fri marknad. Så länge vi tillåter den typen av så här. Det är som att säga så här, det är som... Föreställer mig en grävling på 3 decimeter, säger vi. Och sen Otto, ett gigantiskt orkmonster på 4 meter och 5000 kilo. Och så säger nu ska vi sätta oss två i ringen. Och så bara, men det är ju en fri marknad. Bara, what? Jag har ingen chans här. Eller bara så här, du får inte käka i 3 månader innan du ska upp i ringen. Va? Men är det fair? Och vadå då? Det är ju fri marknad. Bara, what? Liksom så här, det är så korkat så man får helt så här. Det är väldigt viktigt att inte bara som Jan Karlung, vd för Bahnhof, säger här, att det är viktigt att det är samma spelregler för alla. Även om det skulle vara samma spelregler för alla så skulle det vara problematiskt. Nu är det så att spelreglerna är viktade för de stora bolagen och det här tycker sossarna i shitlib-sossarna är grymt. Det här är ju sånt som de förespråkar. Tillsammans med Moderaterna och SD och hela jävla högen av partier i Sverige. För övrigt.
Men liksom det är liksom, ska man ha en jämn marknad så ska man hjälpa småbolag. Om de ska ha en chans så är det de som ska få extra hjälp hela tiden. Exakt, det brukade finnas lite små lokala radio- och tv-handlare överallt. Jag var praolig på den lokala tv- och radiobutiken. Exakt, jag menar allt sånt där är borta. Det är helt enkelt jättesvårt att konkurrera. Jag menar, Otto, det är ju bara att ta så här, det är bara att prata restauranger. Liksom, du så här, ska du bedriva en vanlig affär idag, så måste du verkligen du måste förstå att du inte kommer tjäna så jättemycket pengar. Alltså det så här, ska du hoppa in i restaurangbranschen och tjäna pengar, då brukar alla säga du måste tänka på franchising. Och det är alldeles riktigt. Jag menar, okej, för att en restaurang, jag ska inte säga att du inte kan tjäna mycket pengar på en restaurang, men det brukar vara typ, vad är det då, de här 5-3-stjärniga Michelin restaurang. Ja. Det är ganska sällan de ploppar upp. Alltså det är en ganska stor investering. Det är en extremt stor investering. Vi kan ta ett exempel på när det gjordes. Kommer du ihåg restaurangen Dill här i Stockholm kringland? Mm, det gör jag faktiskt. Det var ju Lidl, anagram, som satte upp en sån här. Och då plockade man alltså redan etablerad personal för jag vet inte hur många miljoner. Och det var ju en reklamgrej i det stora hela. Så jag tror bara de har öppet en dag eller en vecka eller något sånt där. Och liksom, det är vad det kostar. Färviken är ett annat sånt som liksom är någon sån nördgrej liksom, som får massa stjärnor. Det är ingenting du bara bestämmer dig som att jag ska ha Michelin-restaurang och så fixar du det, utan det är dyrt, du ska planera och du ska övertyga människor som kanske inte alltid har pengar som drivkraft, och framförallt så ska du få den här jävla Guide Michelin att komma dit. Det är ingenting du kan bara beställa ett besök eller ens vet när det kommer liksom. Nej, jag menar så att om man ska gissa in i den så handlar det om att... Det där är en väldigt bra poäng som Fodostan står upp. Restauranger som har stjärnor tjänar väldigt sällan pengar. Mm. Och det är helt rätt som Fodostan säger. De flesta restauranger med stjärnor har ett par systerkrogar. Vi ska se om det den stjärnkrogen jag jobbade för i London exempelvis. Wild Honey hade ju systerkrogen Our Beauties och vad fan hette den andra? Ja, någon till. Och då är det de andra två som tack vare det förhöjda ryktet från Wild Honey tjänade mer pengar. Mm. Nej, men precis. Och då är restaurangbranschen lite specifik. Men jag menar, man brukar säga det enda sättet du kan tjäna pengar på i restaurangbranschen är att starta en franchise-kedja. Och då börjar vi snacka en enorm investering. Jag vet inte, jag vill säga det där. Food trucks, om du är duktig på det, och säsongsrestauranger. Där kan du fortfarande tjäna ganska bra pengar som enskild individ. Mm. Ja, precis. Och jag menar, säsongsrestauranger är svårt på grund av att du ofta har massa utgifter under andra delen av året. Men varför är det standardbranscher där det är svårt att tjäna pengar som vanliga folket ger sig passion. In på? Du jobbar inte med mat och du inte har passion för det. Mm. Men alltså, min poäng här med att ta upp det där är att vilken bransch idag, jag menar, är det som man tänker sig att man ska ge sig in i där det är enkelt att tjäna pengar på? Alltså problemet är så här, om man ska starta sina egna bolag så krävs det ganska mycket saker. Men jag kan säga att om du ska göra det utan att ha massa pengar eller utan att söka massa pengar. Om du tittar på startup-marknaden idag så är det hela, det är så här. Ja, du ska ha A-runda, B-runda, C-runda och sen så ska du göra en exit och tjäna 500 miljoner och sticka. Det är det som hela den branschen går ut på. Jag tror inte jag har pratat med någon person som bara, men jag skulle vilja bygga ett familjeföretag typ som IKEA. Jag skulle vilja att vi... Därför att de flesta människor förstår nog
Jag menar att det liksom inte är så här, man kan inte lägga 20 år på att bygga en bra verksamhet långsamt med, och slita sig till någonting. Det är inte så det funkar, därför att du kommer alldeles för stora bolag in och käkar upp dig. Så du har en jävla, du måste sprinta så in i helvete för förhoppningen, inte av att du ska kunna starta ett bolags liksom imperium som du ska kunna äga och ha, utan för att kunna göra en exit 500 miljoner, och sen så att du kan sitta efter att ha gjort en exit, så kan du vara en investerare. Då kan du vara en av de här angel-investerna som investerar allt sitt kapital och tjänar bara pengar på kapital. Poängen är den att det enda sättet att tjäna pengar idag, eller det snabbaste sättet att tjäna pengar idag, är på kapital. Inte på att faktiskt göra någonting. Och det är också det som återspeglar sig i hur bolagen idag inte är intresserade av att skapa produkter. Titta på till exempel hela jävla Kickstarter-skiten. Alltså det är så många scams, och jag menar, ta de flesta, så här, flesta idéer. Vad det handlar om är inte att skapa en produkt. Vad det handlar om är att skapa PowerPoint-presentationer om en produkt som du kan sälja till investerare. Om du inte först tänker så här, oh, kommer den här produkten... så här, det är inte intressant om det här är en produkt som folk behöver, eller om det är en innovativ produkt eller en lösning på ett vanligt problem. Det som är intressant är, kommer jag kunna lura till mig, eller ja, lura och lura, men kommer jag kunna få investerare att köpa den här produkten? Det är dem du måste bry dig om. Kan du sälja till dem så att du får pengar, då finns det en möjlighet att du kan röra dig till nästa stadium. Det vill säga ha tillräckligt med pengar för att kunna röra dig så pass snabbt på en marknad. Där målet sen naturligtvis inte alls är att ha ett långsiktigt bolag, utan göra en exit och bli rik. Det här är ju ett sätt för kapitalet, så att säga, eller för de stora bolagen, quote unquote, att, och det är därför de inte behöver göra. Alltså Google behöver inte, alltså Google håller på med en hel del utveckling, men behöver inte hålla på med så jättemycket utveckling. Ta Facebook som ett exempel också. De kan jobba på Facebook, men vad många av de här bolagen håller på med, som ni ser, är att de köper upp andra bolag, som Microsoft och Blizzard. Okej. Okay. Nu är det här ett jätteköp, men det man inte hör om är ju alla småköp som händer. När Microsoft köper upp bolag X och lägger ner det sen. Nej, men vadå? Vi vill inte ha en konkurrens. Så vi lägger ner det här bolaget. Vi har ju redan vår egna lösning. Eller liksom, det finns så många exempel på det där. Så att vad man har gjort i effekt, att man har outsourcat sin att man kontrollerar marknader, och sen så outsourcar man sin skapar, alltså det vill säga i R&D, sin innovation, det som är marknadens bästa vapen, det som är så magiskt med bolagsformen, att det blir innovation och incitament för folk att göra in så här. Hela den skiten där man outsourcat till folk som lägger år av sina liv på hopp, böna och be och få investeringar så att de kan satsa på någon produkt som de sen kan sälja till Microsoft så de kan lägga ner det. That's it. Casino tjänar folk miljoner på genom finta sig genom regler och lagar när det kommer till villkor och så vidare. Ja, exakt. Alltså det finns ju ingen brist heller på så sätt man kan blåsa folk på, men jag kan lova även där är det en hård cutthroat market. Jag vet inte hur mycket innovation dessutom, du vet, hur mycket betterment of the humankind som marknaden, liksom från den heliga marknaden egentligen skapar, naturligtvis, som alla förstår, som har att göra med kasinon. Men man ska sälja Ganja, that's it, that's true, that's the truth. Halleluja. Åter du sitter du och runkar igen nu? Nej, men jag sitter och funderar på, fan, ska du inte ta och sälja leksaksbolaget till Microsoft? Jo, fan, det tror jag. Det är sant. Vill du ha på kameran eller inte? Nej, tack. Ja. Stänger jag av det här? Nu ska jag sitta och skapa och hålla på. Ja, det är sant. Ja. Det är sant. Aj, aj, aj. Hej, Roffe Kingen! Subscribe to Tire One! Whoop, 4 månader. Whoop. Inte dåligt. Otto, jag vill visa dig den här grejen. Jag kan streama till dig också. Jag vet inte om du såg den här. Jag gjorde den igår. Jag är ganska stolt.
Jag vet bara inte varför den inte går igång automatiskt. Det är lite irriterande. Det är lite irriterande. Memes, videos. Man måste dra igång den här varenda gång. Så. Kolla på tvn. Du är med på tv, Otto! Wow. Kolla. Ja. Dig, dig, dig. Och sen har vi en annan video här, som är nästan min favorit av alla videos. Wee! Ah. Okej, okay, vi plockar upp Raccoon här i förgrunden igen. Nu var tanken så här, ja, vi har så mycket att göra egentligen. Är det för jävligt? Ja, det är för jävligt. Vet du vad, alltså, åh. Okej, okay, vi ska egentligen föra in, ska vi lägga in rymdskeppet redan nu? Det andra delen av rymdskeppet och bara se hur fan det skulle funka i den här scenen. Det är en av grejerna vi ska kunna göra. Vi skulle kunna lägga in fler kameror, det måste vi göra hur som helst. Jag fixade så att man, den böt, men de byt, jag har förstått mer hur man gör det, men jag tror inte jag kommer lägga mer tid på det. Jag tror de kommer jag skulle också vilja att de byter så här långsamt. Du vet som en så här, du vet de här som fanns i tunnelbanan förut. Det kanske de fortfarande gör. Precis vilka du menar. Ja, som bara rullar ut nu. Precis. Du bara hoppar den eller? Ja, den ja, det gör den. Det är ju bara, du måste ju in och skaka lite koda bara. Ja, fast det visade sig vara lite komplicerat. Ja, det är det säkert, men det är liksom så här, det är när man väl kan det sen så är det bara en liten kodrad. Ja. Men vi kommer dit. Jag har löst en massa problem med det här förut. Vi skulle kunna sälja NFT:er på Otto-bilder. Otto-bollar. Kan vi inte sälja Otto-bollar i riktiga livet? Jag har ju bollföretag, Otto. Jag skickar den här designen till våra vänner. Testa. Subgoal. Jag vill ha en Otto-boll. Få din egen Otto-boll. Amazing. Right. Alltså jag fattar inte. Jag vet inte varför ljuset ändras från att jag går live. När jag byter från live. Right. Men jag tycker vi bygger lite. Vill bygga lite geometri idag. Det är grejen vi håller på med idag. Då ska vi bara gå in och kolla här. Jag vet inte om jag la till den här i projektet Epic Games. Det håller på att bli ett väldigt stort projekt. Jag kommer komma till ett läge där jag måste bygga om hela projektet från scratch. Jag förbereder min hjärna för det. Varför det? Ja, men för att det växer. Alltså, jag vet inte, du vet, där ofta så... Jag försöker rensa allting så här och hålla koll, men problemet är lite grann det att första gången man gör någonting gör man inte det optimalt. Jag har gjort om projektet 3-4 gånger redan från scratch när jag har upptäckt att jag inte har gjort rätt. Men nu är jag liksom ute, det har aldrig kommit så här långt, men så hittar man ju att man gör något fel så måste man göra om det. Kolla, här är Poison Dart Frog, det här är ju Black Frogs logga. Den är så söt. Okej, vi måste lägga till det här projektet. Värt, va? Jag tänker att Otto-bollar är som Arax-bollar fast med smak av kameldansk. Jag gillar det. Nu ska vi se. Den har vi redan. Har de bytt? Jag hatar att den här inte går att installera window capture. Men, oh, där påminner en sak. Jag hittade en annan eventuell metod för att göra window capture. Som vi kan leka med sen. Right. Studio D, Space Essentials. Var är du? Här! Modular Spaceship Station. Jag tror inte jag har lagt till den till projektet.
Nej. Jag hade redan det projektet. Vad spännande. Okej, okay. Det gör vi så här. Vad fan heter den då? Wow. Det här är konstigt. Blackmagic Blueprints Browser. Christmas Holiday. Den är inte passande längre. Market. Vad är det nu? Scheisse. Jag tror inte alls att den är med här. Vänta, vi får kolla lite. Spaceship is... Spaceship Interior. Om vi tittar på lite meshes. Jag är ganska säker på vad det här är. Det här är ju bara... Exakt, det här är bara interior för ett rymdskepp. Det är inte vad vi behöver. Space Colonies. Meshes. Modular Habitats. Wow, okej, okay, jag flyttade redan. Åh oh, nej. Space Essentials är också tom. Satans också. Jag flyttar grejer till Marketplace så att jag har dem i en folder här. Blir fuckat. Space Colonies. Meshes. Alltså det där är ju massa häftiga saker. En entrance. Det behöver man ju. Det har man ju hört. Alla pratar om de här jävla entrances nu för tiden. Boop. Hallå? Okej. Men det här var inte alls vad jag ville ha. Jag vet vad det är. Då finns ju inte den här alls. Starter content, spaceship interior. Den hittade vi spaces colonies. Space Essentials är en annan. Black Hole och så vidare. Models, Meta, Humans, Memes, Megascans är det inte heller. Space Colonies ligger där. Elite Landscapes är inte heller. Data, data. Okej, den ligger inte alls här så att, vi får försöka se om vi kan reparera den då. Add to project, streaming, add to project. Yes. Där. Oj, vänta, den kanske låg här. Uh-oh. Shit. Vänta, okej. Okay. Jag tror att jag måste stänga ner. Vi får göra så här. Fuck. Om jag tar bort dem här. Åh oh, nej. And it's a cache. Nej, det är lugnt. Men vad jobbigt. Det är exakt sånt här som gör att man till slut måste... Scheisse, kom igen nu. Come on! Fungera! Men i alla fall funkade den lilla grodan åt då. Ja, det är skönt att något funkar. Ja, man blir rätt glad. Du vet, det här är väl FX Variety Pack. Kolla på den här. Det är så här jag börjar. Kolla vilka häftiga effekter, Otto. Wow. Lägg till dem. Unbelievable, bara 75 megabyte. 75 megakilobyte. Så! Unbelievable. Kan man... Är vi bara knyna här då?
Kan lyssna på lite det här. Lite sån här snutt. Nu, så nu är allt här, hoppas vi. Meshes. Stations. Åh, vad häftigt, Otto. Jag är fan lite pumped över det här. Nu tittar vi. Ett mining tower, hur ser det ut? Det var tungt. Du startar alla streamen till mig igen. Oj, oj, oj. Oj, ah! Ha! Fuck! Det är ingen stream till mig. Det är ingen stream. Vänta, det kommer. The fuck hände här liksom? Jag bara la den till helvete. Det var i och för sig tur, den var för stor. Det kommer. Jag blev fan ganska rädd. Här. Screen. Jag vill verkligen uppdatera till... Alltså det är det här, när vi byter till 5,0. Alltså det är så mycket snyggare interface. Man blir alldeles... Det är så jävla, hatar jag inte. Åh, jävlar vad fet den är, kolla. Ja, jävlar. Det här är vår mining station. Da-da-da-da. Den minar kringlium. Mm-hmm. Kan man skriva WinRAR stort på den så vi kan säga att den också heter WinRAR? Absolut. Okej, den var häftig. Den var bra. Den lägger vi där. Kolla, den är så stor så att stjärnor bara åker rakt igenom den. Asteroid main. Åh gud, den här jävla grejen. Okej, vi försöker. Grejen är, vi kommer behöva så här slå upp de här inifrån, några av dem jag har ingen känsla av. Åh oh, nej, kolla, aha! Där är astro... Vad mörkt den är. Här är en asteroid. Wow. Jag tror att vi måste slänga in lite... Åh, helvete. Shit. Fuck också. Vi krockar med en asteroid. It's over. We're dead again. Ja, oh, we're dead again. It's over. Heal! Vänta. Den här asteroiden har ett fönster. What? Kan ta den bak. Seems legit. Mm. I think it's a Russian... meteorite. It's a spy asteroid. Vet du vad? Okej, det är ganska bra. Vi kan ha ett hem. Det känns som att vi måste ha en kinesisk rymdbas någonstans i bakgrunden som spionerar på oss. Det är sant. Ett annat måste vara en Death Star. Okej, nu ska vi se. Vad är mining antenna då? Mining... Åh! Det här är ju den Otto som jag pratade om som var så glad att den fanns. Tror jag. Fast. Right. Där är en signboard. Kolla. Om vi nu lägger in. Kolla. Coolt, va? Det här är ju Ottos Space Smoke Shop. Måste ju blinka förbi på den här. Jag gillar det. Det känns helt okej. FPSen har inte gått helt åt helvete när jag lagt in de här grejerna i alla fall. Än så länge. Jävlar vad stora grejerna var dock.
Vi kommer behöva se, ja. Right. Och vad har vi mera? SM Ring, Ring Small, Ring Taurus, Container, Doorbot, Spaceship Door. Här med Main, oh nej. Jag tror att det är den här vi ska leka med. Komsi. Right. Ganska märkligt byggd. Jag fattar hur de... Okej, jag begriper hur det är tänkt. Jag tror att det kommer vara en hel del tyvärr fixande med de här i vårt kära Blender. Du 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 du. Jag fattar faktiskt inte varför de här inte kommer som ihopbyggda delar. Uppsatta delar. Lite jobbigt om man... Exakt. Du-du-du-du. Vi flyttar lite på det. Så. Ah, fuck, vad är det igen faktiskt? Tanken är att den här ska sitta där. Ursprungligen. Så. Någonting. Jag måste lägga in lite directional lights, känner jag, för jag ser fan ingenting. Directional light. Så. Här vid dörren. Lite som att det saknas grejer.
Det är fan en perfect fit. Man tror inte det. Ganska snyggt ändå. Fan, glädjen när man håller hem en sån här jävla sten. Stoltheten man känner. Den är stor. Jag är grön igen. Ja, exakt. Vänta, vi kanske kan fixa tillbaka det. Det är lite orimligt. Det är trots allt inte knarkdöld längre. Så. Så. Fint det blir. Wow. Gymden är stor. Undrar hur det här påverkade ljuset in i vårt lilla... Åh, jävlar. Här skiner solen i alla fall. Okej, sen är det dörr igen. Jag vet inte varför de har... Vänta nu. Blueprints. Okej, dum i huvudet. Hela den här fanns ju som en mining station. Som en blueprint. Wow. Vänta, det är inte samma. Det är en annan. Tror jag. Whip. Snyggt. Field spawner, asteroid, BP, asteroid, random. Levels, materials, meshes, sound text. Jag gillar den här på något sätt. Problemet är vad fan man ska göra med de här liksom. Om man skulle vilja sluta. Alltså. Hej, Nacknut. Oj, vad fan hände med raccoon? Vakna upp. Jag håller på att bygga ett gymd skepp här. Meshes. Stations. Stars.
förutsätter att det här egentligen är en Starsphere. Liksom what? Starsphere? Åh nej. Vi har minskat jättemycket i FPS. Om vi tar bort den. Den här måste ju vara guldfärgad. Det är sen gammalt. Åtta vi rika! Ja, lol. Hej Daniel Kalma. We'll be rich of this. We're billionaires now. Sitter och funderar på hur man kan bygga upp det här sen. Nu ska vi se. Ska vi kolla på lite mer stations. Här har vi massa containers. Är de roliga? Aha, det är bara såna. Lootboxes. Här har vi en mining bridge. Oh. Okej. Och sen har vi en, det där är dem. En mining ring, det är dem, det är den som finns där liksom. Right. Fan vad snyggt. Du. Mosmannen. En svensk version av Jordan Peterson. Fuck yeah. Det borde vara en dum version. En extra dum version av Jordan Peterson. Alltså det känns... Ska verkligen vara så här? Det är som att det är trasigt här. Som att det är skött. Tagit hand om stationen. Okej. Ska vi kolla Taurusen också? Skulle vi dyka in i Taurusen och se. Kan vi göra något här? Typ. Vad jobbigt. Ganska cool ändå. Här har vi Holosign element. Det är nu man bara
ta Corvotto istället. Värt. Lower. Nu frågar någon typ för vanliga spaceship. Interior går att bygga från det här. Kan man liksom... Om vi tittar på spaceship interior. Jag tror tyvärr att det är... Liksom den får ju problem att det inte är någon exterior. Det är lite mer liv i bakgrunden i alla fall. Ja. All right, jag känner att vi kan ta allt det här. Bara för nu. Oh shit. Oh nej, jag flödar hela skiten med guld. Målet med kvällens skaparstream nu är bara att se om vi kan liksom få lite mer intressanta assets in i världen, typ. Se hur vi skulle kunna bygga lite större delar av det rymdskepp som vi är lite sugna på att bygga här. Jag har en känsla av att det kommer bli ett väldigt det kommer ett väldigt märkligt rymdskepp. Det är som det alltid när du försöker bygga saker. Det är pepparkakshuset all over again. Åh, gud. Ingen vettig människa skulle vilja ha ett sådant här rymdskepp, känner jag. Nu är det bara lite guld kvar här och skräpa. Men här är den. Oj då, jag missade en bit, tror jag. Alltså vad det plingar. Försöker du lägga poppis eller? Sweet. Whoop. All right. Good enough.
Jag tror att den känns som att det kan ha en sån här. Jag vet inte hur det ska. Oh, vänta här nu. Jag kanske kan. Det här. Det är inte riktigt modular det här rymdskeppet. Spacebyggnaden, rymdbyggnaden direkt. Där är där, ja, där har vi det. Okay. Vi skulle kunna... Det ser ganska coolt ut där inifrån. Nej, vi försöker. Vi hoppar, jag tror vi hoppar till Space Colonies. Jag bygger lite. Okej. Okay. Yes. Modular habitats. Wow, här snackar vi. Tror jag. De här var betydligt mer hanterbara i storleken. Okej. Right. Jag tror att vi ska använda den här. Så, jag vet inte varför ni gör det så där, ni är skitkorkat. Så var det normalt att bygga den. Okej. Fuck. Det är inte rimligt. Mm.
Så. Det här är så jävla dumt. Jag undrar, det måste finnas något smart sätt. Men om det är så här. Någon rotation-grej. Så man kan behöva en tank till något. Man vet aldrig. Visst känns det som att det egentligen växer träd och grejer på den här? När man tänker efter. Ja, det tycker jag. Och en liten flod med fiskar i. Det är en ganska bra det. Jag tror vi kommer få lägga till en asteroid här i bak. Det blir liksom, kanske blir som en liten trädgård här. En rymdträdgård. Vad är det här? Valve. Kolla här. Vad är den? Ah. Den var inte stor. Okej. Okay. Vi kollar en till asteroid här. Oh, jävlar.
Coolt. Han sitter den här fast på. Oh, fuck it. Jaha. Flyg genom gymten. Huh? Ja, men det åter, jag tror fan jag ska gå och lägga mig alltså. Jag blev trött. Ja, jag funderar om något liknande. Eller jag ska jobba klart lite först, men se någon film och gå och lägga mig lite senare. Kanske gå och äta någonting snart. Det är en bra idé. Vi har kommit en väldigt märklig bit på vägen här. I alla fall. Åh, vad häftigt. Man kan säga att det kommer vara ett väldigt fantasirikt rymdskepp i alla fall, tror jag.
Där. Vi måste lägga in grodan. Poisonous frog. Wow, vad den är liten. Jag får en ännu mindre mick. Oh shit. Fuck. Nej. Ja. Puss på i alla fall. Sov så gott. Vi ses imorgon. Då blir det faktiskt skapar sig hela dagen, tror jag. Ja. Efter lite nyheter. Så då får vi vara laddade. Förhoppningsvis har jag förberett lite tråkiga grejer som jag måste göra innan streamen också. Nåja, det blir då det. Puss på er. PTV. Oberoende. Piratistisk media. Skapad och finansierad av tittarna.